Grattis Mia Skäringer till Lisebergsapplåden 2015. Tack så hjärtligt. Har du hunnit känna efter hur det känns eller liksom vad det innebär för dig? Ja, det har jag ju. Alltså jag blir alltid väldigt glad för priser. Alla ska vara så här svåra nu och man ska säga att det inte betyder så mycket. Men jag blir alltid väldigt glad. Och just det här att man har gjort Sverige lite roligare, det tycker jag värmer gott i hjärtat. Eftersom det är min mission. Det hade jag tänkt försöka göra så länge jag har hälsan i behåll och har humorn kvar här inne i skallen. Så hade jag tänkt försöka fortsätta med det. Vi är ju rätt många som har skrattat under rätt många år nu åt dig och dina upptåg. Med radion var väl där du blev offentlig först med Roland. Och, ja, precis. Klara och jag gjorde det tillsammans från början. Ja. Vad var det som var drivkraften från allra första starten? Ja, men drivkraften med humorn för mig har ju egentligen, som för många andra komiker, varit en överlevnadsstrategi. Alltså att klara skolan och liksom parera, att inte bli retad. Jag var ju en liten tjock pojkflicka och det var mitt sätt att hantera den situationen sen. Så när jag hade fått ordning på liksom vad humorn, när man inte behöver skydda sig med humorn längre utan använda humorn på ett friare sätt, då kände jag att jag tycker att det är någonting som jag menar att jag kände att jag tycker om det här att leta timing liksom. Timing är ju A och O i humorsvärld. Och det är någonting som jag tycker är så jäkla intressant att känna liksom i karaktärer och i situationer vart man kan hitta den där sköra balansgången. Vad betyder Liseberg för dig? Ja, det betyder ju mycket deodorant på morgonen och många förväntansfulla barn och tyvärr ofta 60 minuter långa köer och så. Men väldigt mycket förväntningar och barn som aldrig vill åka hem. Det är väl ungefär det. Hur mycket man än har åkt så är de ju aldrig nöjda. Så att man är ju lite så här i slutet på dagen när man har varit här. Men det är ju otroligt mycket glädje. Och sen, så även du upplever den klassiska föräldrafrustrationen? Ja, det är väl nog mest det jag förknippar med Liseberg faktiskt. Eftersom jag har varit mest här i de ärendena, om man säger så. Med familjen. Hur ser den närmaste framtiden ut i höst och sådär? Kommer det, vad är det för nya, är det något nytt spännande som du får prata om? Absolut, i höst så fortsätter jag spela Aving Maria som är min nya enmansföreställning. En fortsättning på Dinkot och hur hela som helst. Och vi kommer spela i Göteborg på Konserthuset och på de flesta konserthus i Sverige. Och på Cirkus i Stockholm. Så det är det jag kommer göra i höst. Sen tror jag nog att det blir fortsättning på Akvärmeland. Till exempel en tv-serie som jag har spelat in med Ulf Malmros. Ja, och sen händer det ju mycket mer saker som jag inte riktigt kan gå in på nu. Men... Nej, okej. Okay. Då får vi spekulera i våra ja, det får ni göra lite grann. Spekulera, men det kommer mera som vi brukar säga. Tack så hemskt mycket Mia Skäringer och grattis. Tack så himla mycket. Jag är så glad och jag tycker den är så himla fin också. Va? Jag ska hitta ett riktigt bra ställe för den här applåden hemma.